Jag heter Stefan Eklund och är chefredaktör på Borås Tidning och moderator för Mötesplats sociala medier som går av stapeln på Borås Stadsteater den 14 maj. En eftermiddag full av intressanta föreläsningar om sociala medier och med inriktning på framtidsfrågor i inom det här ämnet. Och vi kommer att lyssna på Joakim Jardenberg som har fått det första sociala mediepriset som Borås har delat ut på 100 000 kronor. Anders Mildner ska diskutera journalistik med framtidsperspektiv och föreläsare som Jan Olin, Mattias Klang, Ann-Sofie Axelsson kommer att bidra till att den här eftermiddagen blir väldigt intressant, tror jag. Den blir också intressant för att det är ett antal föreläsningar som inte bara sjunger sociala mediers lov utan även vågar se de problem som finns med sociala medier. En komplex eftermiddag helt enkelt.